Jag kommer från en liten annan bakgrund tror jag än de flesta andra här inne. Jag är nämligen författare. Så man tycker att jag skulle behöva eller kunna hålla ett bra föredrag då, men jag vet inte riktigt. Jag tänkte berätta lite om hackathonet, men det har de redan gjort så bra så att jag berättar om bakgrunden till att vi har ett hackathon här. Som sagt, jag är författare, men när jag började med Wikipedia-frågor så en av de första sakerna som vi insåg var behövligt var just att samarbeta med arkiv, bibliotek och museer. För där finns det massor av expertis och det finns massor med innehåll som vi kan lägga in i Wikipedia. Och mycket av det är dessutom fritt så att det går att använda. Fantastiskt. Och vi har lärt oss internationellt att en av de sakerna som man kan göra är att ladda upp saker, alltså till exempel stora bildsamlingar, och lägga in i Wikipedia. Alltså alla bilder på olika konstverk och sådana saker. Och när jag börjar med det här så... Jag gjorde det här bara för att se om ni var vakna, men jag blandade ihop det lite i programmet så att oartigt mot Joa och Eva här så får de komma in som efterlänat. Och jag är jätteledsen för det, det var helt mitt fel. Men nu är inget oartigt mot er, utan det var jag som var lite förvirrad. Påpekande från Lars och helt rätt. Och förlåt att jag avbryter dig. Ingen fara. Ni ska få prata alldeles strax, jag ska inte bli så himla långrandig. Det jag tänkte säga var bara att när jag började med det här så var jag ganska naiv för hur svårt det kan vara att ladda upp bilder. Därför att det som skiljer det här från om jag laddar upp en egen bild på Wikipedia är att ni har så himla mycket information om era bilder. Det finns så mycket metadata. Och det här är en av de sakerna som som vi brukar kalla för hackare eller utvecklare håller på med. Nämligen att göra det enklare att knyta samman metadata med det här som vi laddar upp. Så en av de sakerna som vi kommer att syssla med under hackathonet är att göra det enklare att knyta ihop metadata med objekt och att göra den här metadatan sökbar på ett enkelt sätt. Vi har ungefär 26 timmar på oss innan prisutdelningen sker och jag har två jättetjusiga presentkort här för de som gör den bästa funktionen. Och det ska bli väldigt spännande att se. Vi har en jury som kommer att utse det här när den tiden kommer. Och jag tänkte att vi kör nog igång här alldeles strax. De flesta av hackarna har inte kommit än för det har varit problem med flyget. Men vi kommer att köra igång alldeles strax. Så att jag tror jag lämnar här och så kommer vi att köra igång. Ni får jättegärna ta kontakt med mig under dagen om ni har några funderingar på det här med hackathon eller om ni vill ha ett eget sånt. Och jag kommer att vidarebefordra frågorna till de här utvecklarna om det är någonting som är supertekniskt, för sånt kan inte jag tyvärr. Och så kommer jag tillbaka och håller föredrag lite grann om Wikipedia sen imorgon. Tack så mycket.